Oj! Nu händer det grejer här, hörru. Ja. Men vi ska bli filmstjärnor. Jaha, vi är hemma hos Tobias Ludvigsson i hans fina lägenhet här i Jönköping. Och Tobbe som precis har kommit hem från en liten etapp i Mont Ventoux. Yes. Alltså preparerades för backen i Båstad, eller vad fan är det? Ja, den i Mont Ventoux, den var lite längre. Den var lite, lite längre, så att säga. Ja. Sådär 17 kilometer kanske. Längre? Ja. Ja, men det är bra. Men vi är egentligen här för att vi ska prata lite om tempo och tempo-SM eftersom i år så har vi gjort något nytt inom Svenska Cykelförbundet. Vi har delat upp linjeloppet och tempoloppet och vi har tagit hjälp av Tobbe och hans brorsa Fredrik att hitta en bra bana där säkerheten är det viktigaste. Och det har blivit ännu mer påtagligt nu när vi, det som hände i Danmark med en cyklist som tyvärr då förlyckades. Men om vi ska berätta lite om banan, hur skulle du beskriva den? Ja, men banan, det är en varvbana då och det är väl sist så här kanske 12 kilometer från Jönköping här då, Hustvarnen. Den är lite småkuperande. I kända orten Lekeryd. Lekeryd, ja, precis, det får vi vara klara med. Nej, men det är den lite böljande upp och ner och så är det start, högersväng och så en liten backe där då. Annars ganska snabbt, så jag vill säga, på tillbakavägen hem. Och jag älskar den banan. Jag kör jättemycket tempointervaller där och har gjort det ända sedan jag var liten. Liksom, jag har haft mellantider där ute, farsan och Fredde. Så det är en kanonbana och jag kör ofta där och det är aldrig en enda bil som passerar mig eller jag passerar. Liksom. Så just det känns väldigt skönt tycker jag. Jag kör ett SM så lite fordon. Säkerheten är, har ju, som vi säger, är en viktig del. Och vi har ju också då valt att streama det här så vi kommer synas nere i Jönköping och Roberto Wacke kommer vara speaker och vi kommer att och vi vill ju lyfta lite statusen kring det här med tempo som jag ibland tycker då kommer lite undan sin roll när man pratar banelinjeläggare. Så att så det ska bli faktiskt bli jättekul. Sen ska vi lägga till en sak där också. Det är det att du hoppas att du ska sätta ett rekord där som alla ska slå sen. Men, och vi kör ju också en ganska så då kort distans. Vi kör ju 30 kilometer och det vet jag även kommer bli kort på EM framöver. Mm. Hur ser du på det här att distanserna går ner? Nej, men visst det är väl inget fel med att distansen går ner. Jag tycker det är härligt och det ska variera lite också. Och 22 kilometer är inte farligt, 3 mil på SM. Det är lite lagom sådär tycker jag. 5 mil har varit väldigt drygt och en timme plåga sig själv. Det är fruktansvärt och visst en timmes racing kan, det låter inte så länge men när du ligger där i pain cave så det är fruktansvärt. Det kan ju betyda också att det är fler som vill ställa upp. Ja, det tror jag främst. Att det är fler som skulle ställa upp också. Jag menar, blir det 35-40 minuter som man får plåga sig så är det lite kortare. Ja, visst. Och just att det är en varvbana också, det gör att det är lite roligare än den på samma väg tillbaka hem också. Så det ska bli kul. Så att det är alltså den 14 augusti som vi kommer köra det här. Yes. Och den 17 är det för övriga klasser. 14 kör eliten både på dam och här sidan. Så att vi kan ju säga så här att vi önskar alla hjärtligt välkomna till Jönköping. Mm. Och finns på Strava, det är bara att kolla och söka efter SM-banan Lekeryd. Just det. Bra det, kul. Tack ska ni ha.